Hej på er där hemma och välkomna hit till Showtech TV. Och idag så är vi med lite bakom kulisserna inför fotograferingen för Flashdance, musikalen som ska gå på Kina Teatern till våren. Så följ med så får ni se hur det går till på en fotografering. Kom! Bra, nu fick jag en idé! Okay. Oj, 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 oj! Jag tror att det är varmt. Det räcker inte att luta dig bakom, tror jag. Oh my god! Gud, vad rolig det är, Mats. Ja, vänta, jag ska dö. Jag sitter till att tala. Har vi en liten paus här och jag står med Hanna Lindblad och vad gör vi här egentligen idag? Vi tar bilden för affischen för Flashdance i regnet. I regnet? Har du stått i regnet förut någon gång? Ja, det har jag faktiskt. Jag är en väldigt erfaren regnartist. Jag har gjort Singing in the Rain många gånger så att jag har ju liksom erfarat vattnet. Men hur känns det nu att vara med i Flashdance? Nu börjar det ju kännas verkligt för första gången. Så att nu börjar man känna att det börjar närma sig. Jag har verkligen längtat efter att få göra den här rollen. Så att det känns superspännande. Jag ska ladda upp lite i New York här och ta många, många dansklasser. Så att jag är riktigt i form för rollen. Det är en jätteutmaning. Mm. Så att men nu börjar det kännas på riktigt här. Ja, vad är det som känns mest nervöst liksom? Eller är det något som du är lite små orolig för? Nej, men det känns som att många har en tydlig referens när det gäller Flashdance. Det är många som har sett filmen och jag själv har... Alltså det är många utmaningar på många plan. Dels dansmässigt, att man måste vara i riktigt bra form, teknikmässigt, dansmässigt. Och sen är det många tuffa låtar att sjunga. Och sen en stor roll att axla skådespelarmässigt. Så att det finns mycket att ta i. Och det känns superkul. Har du någon personlig favorit bland låtarna som är med? Jag älskar Maniac. Jag tycker det är så himla bra. Jag har sjungit det många gånger själv så här, så att jag tycker det är sånt drag i den. Så I love it. Men nu är vi här på plåtning idag då. Mm. Vad gör man? Vad händer här under dagen? Liksom? Ja, det är därför jag ser ut som en drängt katt här med en peruk på huvudet. Och jag sitter på en stol med hur mycket vatten som helst över mig för att ta den här klassiska affischbilden, eller den här bilden då, som hon har i filmen. Mm. Men så då är det bara att köra om och om och om igen. Som tur är så är det varmt vatten. Det är ju väldigt lyxigt. Det blir ju kallt där ett tag, men det är... Lite lyxigt. Ja, det är väldigt lyxigt faktiskt. Så att, men man ser ju lite rolig ut så här backstage, lite röda ögon. Men det är ju inte så glamröst det här jobbet. Men när börjar ni repa och så? Vi börjar repa i november. Mm. Premiär i januari. Mm. Sen hoppas vi kunna få spela väldigt många föreställningar. Och då hoppas vi att ni där hemma köper biljetter. Yes! Så tackar vi för oss härifrån och så ses vi på showtech.se. Yes, hejdå! Vi ses!